Ja. Nu är jag ledsen. Jag är riktigt ledsen nu. För här sitter jag med en julklapp från Kom Hem som inte alla kan få. Bara de som har tre hål i väggen. Den här rackaren som har kopplat till datorn. Så får man snabbare bredband. Yeah! Direkt in i tv-uttag. Från 225 kronor i månaden. Och då bjuder jag på modemet. Va? Det är bara det en tusen är. Jag vill skylla på nu in och titta om ni har tre hål i väggen. Jag blir lycklig. Ring och beställ snabbare bredband idag. Spara 1052 kronor. Kom hem 020 56 00 00 eller gå in på komhem.se.